Häromdagen så var jag på Linköping Vego. Det är alltså en vegomässa i Linköping. Och där finns det utställare, man kan gå och lyssna på föredrag och de har restaurang och café och sådär. Och det brukar vara Linköping Vego en gång om året. Jag hjälpte till som volontär vid ett av borden. Det var jag och en som heter Sebastian som delade ut provsmak av Tartex nya produkter. Det är som pastejer med olika smaker. Och vi delade ut provsmak av olika veganska ostar och även choklad. Så vårt bord var ju ganska populärt faktiskt. Det kom massor av folk och det bästa med att stå där var att höra hur positiva alla var. Alla tyckte att det var så gott och så bra och bättre än vanlig leverpastej och så vidare. Och jag hörde även föräldrar stå och prata med varandra om hur deras barn hade liksom öppnat dörren för dem in i vegovärlden. Och de verkade så positiva och där stod de och pratade med varandra om hur lätt det är att byta ut animaliska produkter mot vegetabiliska och sådär. Eftersom jag jobbade till ungefär 1:30 så missade jag föredraget med Henrik Wig som jag hade velat se. Men jag har ju redan sett det en gång. Men det skadar ju inte att se det igen. Men jag såg i alla fall ett föredrag av Gotlands djurfristad och det var jättebra. När de visar sådär hur djuren på fristaden har det och vart de kommer ifrån så är det så lätt för alla att se hur fel det är att hålla djur för produktion. Jag lyssnade även på Agnes Järner när hon läste upp delar av sin första bok och även sin kommande bok. Hon är alltså poet och hennes första bok blev väldigt uppskattad. Den heter Skall. Hennes nästa bok som kommer ut i höst tror jag kommer att heta Sus. Ett av mina favoritföretag som brukar finnas på alla vegomässor är tofu-företaget J.Pin Soja. De har sin fabrik i Vallentuna utanför Stockholm. De tillverkar alltså tofu-produkter gjorda på sojabönor som är odlade i Europa. Och de här människorna är verkligen grymma på det de gör. De lyckas verkligen med smakerna. De är helt fantastiska. Jag vill bara visa vad jag fick med mig från dem. Alltså den här, en fin påse, I love tofu. Jag har inte hunnit smaka allt än, men jag ska visa vad jag fick. Här har vi något som jag aldrig har testat förut. Det är alltså deep fried, friterad tofu. Inte så nyttigt kanske, men säkert skitgott. Här är en sån här vanlig naturell tofu. Och ekologisk. Den här testade jag häromdagen. Det är alltså tofu som är marinerad i chili. Den var hur god som helst. Alltså jag hade den i såna här wraps typ med lite grönsaker och andra grejer. Men den är skitgod. Alltså konsistensen är så nice och smaken var Här är någon annan marinerad tofu. Alltså jag som inte ens tyckte om tofu, alltså jag har aldrig riktigt ätit tofu. Sen efter jag blev vegan så smakade jag några gånger, tyckte det var okej, men sen har det liksom bara blivit bättre och bättre. Och sen när vi har varit ute och rest till exempel så ibland så är det liksom tofu som gäller. Så då har man fått äta det och då, det har blivit liksom att jag blir glad när jag ser tofu. Det blir så här, det är som en symbol för veganism nästan. Eller liksom det känns så här, ja, harmlöst liksom. Tofu. Så nu älskar jag tofu. Och ibland har jag det bara så här, alltså skär upp så här rå tofu och har det på liksom mackan med typ kryddor och salt. Det är jättegott. Och den här, det kanske är den bästa. Pulled vegofiléer, alltså det här med pulled, det är så himla populärt just nu. Anamma har ju också kommit ut med några pulled produkter tror jag. Och vego kebab och sånt där. Jag har testat den här förut tror jag, med någon annan sort av deras vegofiléer och det var skitgott. Sån här mat är också perfekt om man är så här obsessed with the protein som många är. High protein, det är 27 gram i den här. Per 100 gram så är det 18,3 gram protein i den här. Det är bra. 100% vegan såklart. Ready to eat, alltså man kan ju äta det bara det här om man vill. Eller värma upp den och ha den i någonting. Så J.Pin Soja. Jag rekommenderar alla att kolla upp de här. Det är inte så att de finns liksom i alla butiker utan det kan vara lite svårt att hitta.
Men de har samarbete med ICA. Så fråga om ICA kan beställa in de här i din lokala ICA-butik. Liksom. Annars kan man även beställa via Vegan Life. En hemsida som heter Vegan Life. Och det är snabb leverans och enkelt att beställa. Jeepin soja. It's the new shit. Och det är liksom made in Sweden. Alla älskar ju sånt också. EU Certified Organic. De har en Facebook-sida, Jeepin soja, och även Instagram, Jeepin soja. Så gå in och följ dem för att hjälpa dem på deras uppsving i den gröna vegovärlden. Okej, när jag ändå håller på så kan jag passa på att visa. Shit. Jag fick ju med mig lite annat också. Det här var från bordet som jag stod vid och delade ut smakprov. Jag fick 2 sådana här ostar, goda ost. Och några sådana här Tartex-grejer blev över. Den här var så här Mexican style. Den var lite stark eller kryddig. Den här kanske var min favorit. Det var med oliv. Vegetarian pate. Savory delicious. Det var 2 sådana. Men det fanns även en med svamp och en med green pepper. Och den här fick jag av min jättefina vän Nicholas. Han bara gav den till mig. Jag vet inte om han köpte den på mässan eller... Men det här är någon liksom färdig, komplett måltid. Gryta med linser och kikärtor i kokosmjölkbaserad sås. Asiatisk currygryta. Den kan jag tänka mig är jättegod. Det är typ samma mat som jag brukar laga. Ja, den här fick jag också, men den tyckte inte var någon god. Men det kanske du tycker. Det är någon sorts choklad. Oj! Jag lämnade den ute på bordet. Jag bor i en korridor, så ja, men det kanske var någon som tyckte om den. Sen har jag de här, inte i någon fin förpackning, men de brukar komma i en fin förpackning. Det är från Fry's, ett märke som heter Fry's. Jag fick de här av finaste Samira. Hon brukar vara med på vegomässor och stå vid Ahlströms Factory bord. Och de säljer alltså Fry's produkter som är helt veganska. Och det här är så här jättebra för folk som kanske precis har blivit vegan eller vill äta mer veganskt. Så de här heter Chicken Style Burger. Så om man tyckte om att äta kycklingburgare så kan man bara byta ut det till det här. Det smakar liksom som en kycklingburgare. Och sen även de här heter, det är så här, strips liksom. De heter Chicken Style Strips tror jag. Så det är liksom samma grej med det. Samma konsistens och smak och sådär. Fry's är nog ett av mina favoritmärken när det är, om man vill ha såna här vegokött-grejer, alltså växtkött och sånt. Sen kan man såklart äta de här produkterna även om man har varit vegan i 20 år. Det är inte bara för nya veganer eller liksom köttisar som vill testa veganskt. Det är för alla och de är jättegoda. Sen det här att det heter liksom chicken style, det är väl typ för att göra det lättare med övergången. Men vi vet ju att vi inte äter några djur när vi äter de här, så det är det som är grejen liksom. En grej till jag fick som var nice. De här fick jag med mig också. Det var från vårat bord där jag och Sebastian stod. Det är någon sorts mintchoklad. Den var god. Jag tror att man kan hitta den på lite butiker här och där. Men den kan nog vara ganska dyr tyvärr. Om jag ska vara ärlig så tycker jag inte om de här så mycket. Men det är en smaksak. Jag vet inte, jag har så här tappat ost. Inte min grej längre. Ibland köper jag ju så här Astrid och aporna. Inte så mycket längre, men jag gjorde det ibland förut. Så här hyvelost och ha på mackan. Men jag äter inte så mycket bröd, eller gör jag det? Jag vet inte, kanske. Skitsamma. Det känns som att jag inte har så mycket mer att säga just nu. Men jag har en jättebra låt som jag vill spela upp som jag tycker passar dagens video i liksom tofu-temat. Enjoy!
too. Tofu, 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 yay! I love tofu, I love tofu, I love eating it while playing Leech Alone. Tofu, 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 yay! People who don't love it don't say tofu. People who don't love it say tofu. Tofu. They say, God dang it, Susan, what is this, that tofu again? God dang it, Susan, what is this, that tofu again? They say, God dang it, Susan, what is this, that tofu again? They say, God dang it, Susan, what is this, that tofu again? They say, dang it, Susan, what is this, some more of that god dang tofu again? No, not the tofu! I love tofu, I love tofu. If you knew what I know, you'd love tofu too. Tofu, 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 yeah. What did you break? That was Part great. of a fork. Oh, Was that pretty good? it was great, yeah. Do you think we need to do any more?